Niklas Strömstedt har kritiserat Christer Sandelins uttalande i flyktingdebatten. Och efter lördagens Så mycket bättre hämnas nu Sandelin. Niklas Strömstedt protesterade då mot Sverigedemokraterna och när han framförde sin tolkning av Ace of Base-låten Happy Nation sa han Låten jag ska spela ikväll kommer inte att spelas på någon SD-valvaka. Sedan sjöng han raderna SD avpicklat, Nordisk ungdom exponerat och Fria tider Nordfront, Svenska motståndsrörelsen, Järnrörsligan. Nej, nej tack. Sverigedemokraterna svarade i ett sms under lördagen att de inte var intresserade av Strömsteds ståndpunkt. Men nu ger sig även Christer Sandelin in i debatten. På Facebook skriver han om hur hans vänner på Facebook har försvunnit och han riktade en känga mot Strömstedt. Kan det vara skenhedliga Niklas Sömpiller Strömstedt som varit i faten? I mitten av oktober gjorde Christer Sandelin ett uppmärksammat inlägg på Facebook, där han skrev att han ville se Jimmy Åkesson som statsminister. Strömstedt riktade då kritik mot artisten och skrev på Twitter. Vill ha dig i mörkret hos mig fick med ens en helt annan innebörd.